värsta som kan hända för mänskliga rättigheter, det är tystnad. Angeläget är ett jättebra namn på den här festivalen, för det är alltid angeläget att prata om mänskliga rättigheter. Måste dra! Tja! Se på festen! Föreställningen om nätmobbningen var väldigt bra. Vi var ju själva med i den. Ja, precis. Men vi hoppas väl att de andra tyckte också den var bra. Jag tycker att den är väldigt stark. Mycket stark. Och väldigt, det känns i hjärtat när man spelar. Ja. Vad hände igår? Kolla bloggen! Kolla bloggen! Hora! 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 Man tänker liksom att det här händer faktiskt i verkligheten. För många tjejer eller killar, så de utsätts för det här varje dag. Gör det! Gör det! Gör det! Inledningen tyckte jag var rätt mäktig. Att det var så många som vågade framföra dansen och den. Man kom in liksom in i känslan av att vi är olika allihopa och man vågar ta för sig. Det tyckte jag var häftigt. Det viktigaste med homosexualitet, att ta upp för att säga omvärlden, är ju då att det inte är en sjukdom. Det kan man lätt säga. De tar bort den stereotypen i och med att homosexuella behöver inte vara på ett sätt. Så man behöver inte vara fjollig eller manlig bara för att man är homosexuell. Man är bara en vanlig människa. Vi kanske inte alltid tänker på att det vi säger kan såra en person. Det som är små ord för mig kan vara stora ord för någon annan. Nu har vi precis haft ett föredrag om mobbning och då ville vi förmedla känslan av hur den som blir mobbad kan känna sig och få dem att förstå hur det är så att man inte utsätter varandra för det här. För det är så små saker som får människor att må dåligt. Alla vi här inne, vi bör jobba hårdare för att stoppa mobbning för att vi i framtiden ska få det bättre. För det är faktiskt vi som sitter där inne som kan påverka. Det väger närmast att vi är emot dödsstraff med att det kränker rätten till liv. Det är ändå det som dagen går ut på, mänskliga rättigheter, att man har rätt till sitt eget liv. Liksom. Nej, men jag brinner för frågor om att alla ska ha rätt att vara. Bland annat för att jag vet att min pappa bland annat, han är ju döv. Och där finns väldigt mycket orättvisor. Har ni idéer? Har ni tankar? Har ni kreativitet? Och jag vet att ni har det. Man märker att ni har det. Då ska ni ta kontakt med Kulturungdom. Jag ser fram emot den här sista föreläsningen som Johannes kommer att hålla. Ja, just det. Och det ska ni tänka på verkligen, att här i Mariestad, om det är frågor som handlar om det lokala samhället och mänskliga rättigheter här, ringer en politiker. Jag fick lite gåshud här precis innan jag skulle på prata. Det var en otroligt positiv vibe här inne. Jag tycker att sån här dag som anordnas idag tycker jag är jättebra att anordna. För folk blir upplysta om att det finns problem i samhället som kanske inte är så vanligt att man pratar om. Förutom i såna här tillfällen. Alltså när vi skulle börja jobba med de mänskliga rättigheterna så fick man ju veta lite mer vad mänskliga rättigheter då innebär. Och då inser man hur mycket det är. Och att det inte bara går att säga att det är det viktigaste, utan allting är viktigt. Yo he pieskratao, que diota matakrato, perpato yepao, kapio sipe posiagapi, senasteri katiki, avrio vradi thameki. Kapio sipe poso erotas, για μια στιγμή κρατά, αύριο βράδυ θα αναργά.